Man ska se till att berätta det för någon och naturligtvis också anmäla det. Och det är ju viktigt att trakasserier synliggörs, och vet ingenting om det så kan man ju heller inte som ansvarig chef och arbetsgivare agera på frågorna, vilket ju är det man behöver göra när det händer någonting. Och i den bästa av världen så finns det också tydliga rutiner på vad man ska göra, vart man ska vända sig och ta sin fråga dit. Och man ska ju vända sig till någon man har förtroende för. Det kan vara någon från HR, det kan vara en facklig förtroendevald, ditt skyddsombud eller en kollega. Men se till att anmäla och se till att frågan synliggörs. Som chef är det väldigt viktigt att ta medarbetarens upplevelser på allvar. Det är ju redan ett stort steg att komma in och anmäla en sån här fråga. Så därför är det också viktigt att förvalta det förtroendet som du får som chef när din medarbetare kommer till dig. Du behöver sätta igång en utredning för att ta reda på vad som verkligen har hänt och få klarhet i det. Samtidigt så är det viktigt också att erbjuda stöd och hjälp till den medarbetare som har blivit utsatt och vidta de åtgärder som naturligtvis behöver göras. Det kan också handla om att man behöver få hjälp till samtalsstöd eller kanske tillfälligt andra arbetsuppgifter. Men naturligtvis också att man tar hand om, det, om den person som då har trakasserat och ser till att också det får konsekvenser. Chefen spelar en mycket viktig roll, och ofta är det avgörande hur chefen agerar och hur den kan bidra till en arbetsmiljö som är fri från trakasserier. Men för det behöver vi också naturligtvis även chefer hjälp och även utbildning i hur man ska agera och vad man ska göra i de här frågorna. Att förebygga, utreda och förhindra sexuella trakasserier, det är arbetsgivarens ansvar. Men du som facklig förtroendevald kan se till att hjälpa till att ta upp de frågor och de problem som finns på din arbetsplats. Och tillsammans med arbetsgivaren kan ni i samverkan se till att förhindra att det uppstår sexuella trakasserier. Skulle arbetsgivaren inte agera enligt den lagstiftning som vi har, då ska du alltid begära förhandling. Sveriges ingenjörer arbetar på många olika sätt med den här viktiga frågan. Delvis så har vi i kollektivavtalsförhandlingar lyft fram det systematiska jämställdhetsarbetet. Att se till att ha ordentliga rutiner för hur man kan jobba med den här frågan. Och vi deltar också i olika arbetsgrupper och har tillsammans med andra parter tagit fram handledningar inom de olika branschområdena. Hur man ska arbeta med ett bättre och även i stort sett diskrimineringsfrågor. I det dagliga arbetet så utbildar vi också förtroendevalda, dels på våra egna kurser men också naturligtvis i kontakter när de hör av sig till oss.